välkomna till en ny vlogg. Idag ska jag och Sebbe göra någonting skitroligt. Jag fick en idé om att vi skulle göra tre rätter och så skulle själva rätterna vara inspirerade av någonting. Så då tänkte jag att då kan man ta inspiration från olika länder. Så idag så ska vi ha italiensk afton. Så vi ska göra förrätt, huvudrätt och efterrätt. Och Sebbe behöver gå till ICA för jag ska hämta ut ett paket. Och sen så behöver vi även köpa lite saker till ikväll. För vi beställer på ICA online. Oh, nej, min kruka har spruckit. Kolla där på bordet. Oj. De är helt spruckna. Är det på grund av... Ja, det är på grund av att det var blött i dem. Och sen så har det blivit is och så har det blivit för stort. Nej, men vi gjorde en beställning på ICA. Hej Siri. Men den blev helt fucked up. Så vi fick inte allting i den mängden vi ville ha och bla bla bla. Så vi behöver gå och handla. Vad ska vi göra nu, Sebbe? Ska fika. Yay. Yay. Nu ska jag börja testa ett vax han har fått av mig. Se, den här. Ja. Ja. Och så sätter han upp det i en liten tofs. Kolla, liten bun där. Ja. Är det en man bun, Sebastian? Vad håller du på med? Och så lite vax till. Jag har han på och du behöver inte ta det på huden kanske. Så, det är inte så jävla lätt för jag ser ju ingenting. Nej, du har inte glasögon på. Nej. Du får ta på dig då. Så. Mm. Mm. Snyggt. Mm. Skit nice. Hej Sebbe. Men alltså Sebbe, kan du snälla ta bort ditt äckliga könshår när du rakat ansiktet? Ja, det där vill jag få med i vloggen. Så du visar hur du behandlar mig bakom kameran. Men det är äckligt. Men det är mitt skit. Ja, men jag vill inte ha det i vasken. Okej? Kan jag ta det jättelånga hårstrået här? Ja, det gör jag. Vill du ha det? Hur långt är det? Alltså, det är in i helvete så jävla långt. Men du behöver ta i, alltså bara mellan. Ja, det enda skit i. Det enda på hur vitt som helst. Bara en tid som jag har ett ögonbryn. Gör det ont? Ja, lite. Men jag vill inte säga någonting för då kommer du inte vilja göra det. Det Men jag tycker inte om att svara in mig, för då får jag på glasögonen som är fett så ser jag ingenting. Ta inte på glasögonen. Men det går ju inte. Det, jag ska smörja dig i örat också. Ja, det var jättetort här, jag vet inte vad som hänt. Vad fin du blev. Tack så mycket. Här ser ni en mycket hungrig katt. Och så upptäckte vi det här. Ja, sen vi behöver åka till granngården och handla mat till dig. Jo. Ja. Jag minns den tid du gav mig life billa, yo. Nu vill jag kunna ge tillbaka allt jag inte kunnat ge förut. Det finns ingen annan där som kan stå. Vi köpte en annan sort än vad vi brukar ha. Något svenskt märke. Med ren smak. Det hände en jättekonstig sak när vi parkerade bilen. Gick förbi en tant som slickade sig jättemycket runt munnen och sen så räckte hon ett fuck you finger till oss. Aldrig kommer aldrig känna så här för någon annan än det. Luktar det gott?
vi smaka direkt. Jag tar och så häller jag i en skål. Så kan ni smaka där direkt. Ren. Vad är skillnaden på en... Vad är skillnaden på en ren och smutsig gris? En ren är en ren och en gris är en gris. Jag tror det är godkänt för att hon sitter och äter redan. Jag tänkte berätta för er vad det är vi har tänkt laga. Det är väl troligtvis inte så här äkta italiensk recept och mat. Men ja. Det duger. Italienskt inspirerat är det. Videon är sponsrad av Carlo Robert. Så självklart blir det ju torskfilé. Så förrätten är crostini med svamp och tryffelkräm. Så. Här har ni hur det ska se ut. Sen till huvudrätten så ska vi göra tryffelpasta med champagne. Fast när vi gjorde beställningen på ICA så fanns det inte champagne igen. Så vi fick en ersättningsvara och då tog de vanligt... Chardonnay-vin som inte är mousserat. Jag vet inte hur det kan... Kan man köra den i SodaStream? Så här ska det se ut på något sätt. Efterrätten tror jag inte blir god för alltså det låter inte jättegott. Men det är ricotta och citronsoufflé med färska bär. Jag vet inte, det låter inte gott. Men vi får se. Vi ska faktiskt börja med att göra pastan. För tanken är att vi ska göra hemmagjord färspasta. Så vi ska göra den helt själv. Och jag har sett på TikTok att man kan göra det utan att ha en pastamaskin. Eftersom att när man gjort degen så ska man lägga den i plastfolie. Och så ska den låta den vila i minst 30 minuter i kylen. Så därför ska vi börja med att göra pastadegen. Till pastan så kommer vi behöva... 5 deciliter durumvetemjöl och 4 stycken ägg. Med upp mjölet på bakbordet och gör en stor grop i mitten. Knäck äggen i gropen och vispa upp dem med en gaffel. Shit, det rinner över. Okej, då tar vi en gaffel. Då ska man vispa dessa. Och sen ska vi vispa in mjölet. Gud. Det är nog lättare om du gör med handen kanske. Ja, vi har gjort en dålig grupp. Det här ska inte hända. Du vålar in handen. Jag har aldrig gjort pasta innan. Nej, då kan man inte vänta att det blir så bra för första gången. Nej, kanske inte. Nej. Så, nu är den typ slät och fin. Ska vi se. Nu ska man täcka denna degen med plastfolie. Och så ska man låta den vila minst 30 minuter i kylen innan den kablas ut. Nu när pastadegen ska vila så gör vi förrätten och så äter vi den under tiden. Förrätten är inte alls komplicerad, alltså allting som är till den är typ färdiga saker. Så vi behöver såna här crostini, naturella. Ser ut som typ små miniskorpor. Där är inte så jättemycket ingredienser i så jag antar att de här är ganska lätta att göra själv hemma också. Om man är så... ambitiös. Vi ska ha den här kräm svamp med tryffel och sen så ska vi ha soltorkade tomater. I receptet så står det att man kan ha så här strimlad skinka på, men jag äter ju inte kött så det hoppar vi över. Och sen så kan man ha färsk timjan och färsk basilika, men vi tar torkad för det är det vi har hemma. Om ni känner att ni vill göra någon av recepten i den här videon så kommer jag länka recepten som jag har använt i beskrivningen. Till exempel med svamppastan så kommer jag improvisera lite för att jag vet ju vad vi tycker om och inte tycker om. Och vissa saker i recept tycker jag är äckliga. Så då tar jag bort dem och gör om dem lite för jag vet ju ändå hur man lagar god mat. Om det är någonting så äckligt så vill jag inte ha det.
Det fan ser ut som en jävla tunga. Så tar vi lite så här torkad timjankrydda. Häller ut lite. Åh jävlar vad mycket häller ut här. Toppar lite. Skål. Du tog hela. Va? Du tog hela. Salt. Det var bara salt man känner typ. Men det var inte äckligt. Nej. Jag kan tänka mig att det är gott då, om man typ har ett buffébord. Man har såna här och sen har man massa annat. Så lite så här plockmat. Hur många poäng får den? Av 5. 2. 2 av 5. Jag skulle också säga 2 av 5. Nu ska vi börja lite lätt på huvudrätten. Och huvudrätten var ju pasta med svamp och tryffel. Jag ska börja med att skära upp silverlöken som man ska ha. Sen så har vi 3 olika svampar. Champinjoner. Ostronskivling. Och sån här. Man ska torkrosta pinjenötterna i en stekpanna. Nu har jag plockat ut pastadegen för den har varit där inne mer än 30 minuter. Det står att man ska dela pastadegen i 4 bitar och sen kavla ut den i taget och sen att man ska ha den i pastamaskin. Men man ska inte behöva det utan man kan kavla den så tunn som behövs. Och sen så kan man forma den till pastasorten man vill ha. Då viker vi så. Så. Och så. Och så skär vi så här bara. Så man vecklar ut dessa. Så blir det liksom en hel typ spaghetti. Vi saltar vattnet lite. Under tiden som det ska koka upp så ska jag torrsteka svampen. När den har fått lite färg så ska man tillsätta lite olja. Steka några minuter till. Nu häller vi i silverlöken. Är det någon som vet skillnaden på vanlig gul lök och silverlök? För det luktar typ exakt samma sak. Nu ska vi ha i smör och vi har en sån här milda. Där. Nu ska vi ha i champagnen. Champagnen som vi inte har så det blir vanligt vitt vin, alkoholfritt. Så 2 deciliter. Så nu ska vi hälla i 2 deciliter grädde. Nu kokar vattnet så pastan ska i. Snoppar typ. Och så har vi sån här liten tryffelolja. Så häller man på lite. Sen så har vi lite parmesanost här. Gör du någon pasta till osten eller? Sen har vi pinjenötterna som vi rostade innan. Jag tror det blir väldigt mäktigt. Ja, jag tror det med. Jag tror man blir nog mätt. Rätt sant. Svampen och det var gott. Jag tyckte allt var gott. Men det jag behöver tänka på nästa gång jag gör pastan är att kavla ut den mycket mer så att det blir mycket tunnare. Mm. För att de är lite väl tjocka bitarna.
Men som sagt, det är första gången jag fast pasta. Men jag tyckte du var riktigt höjd ändå. Mm. 4 av 5. Mm. Jag tror jag kan ha med 4 av 5 typ. Mm. Vad brukar du kalla mig? Vinhagen. Mm. Mm. Inte så vanligt efter tiden dock. Hagen dricker inte så mycket vin längre. Nej. Ska du kasta eget på scen, man? Nej. Simon var med i videon. Hej Simon. Nej, hon vill inte ha ägg. Nu ska vi göra den här ricotta och citronsufflé. Med färska bär och fan bär. Nej, men de ska inte vara nu. Men de är väl i frysen? Nej. Nej, okej. Det är färska bär ju. Ja, då så. Så, till den här efterrätten så behöver man ricotta och det är italiensk färskost, olivolja, vi har strösocker, 3 stycken ägg, det står 1 matsked socker och sen 1 deciliter socker. Okej, okay, så 1 deciliter matsked socker? Ja, 1 citron. Ja, där har vi det. Och 1 nypa salt. Och sen så behöver man färska bär, vi har köpt blåbär och hallon. Yep. Först ska man värma ugnen till 180 grader. Sen så ska man blanda 1 matsked socker med finrivet skal av citronen. Lägg ricottan i en skål. Tillsätt citronskalet. Man ska spara lite grann till garneringen. Pressa saft av citronen. Bara så, citronpress. Nu har vi ingen. Nu vi ska ha det. Nej. På citronen. Och så ska man även hälla i olivoljan. Okej, okay, nu så ska vi vispa 1 ägg och 1 deciliter socker och fluffigt i en bunke. Vad gör ni två? Vad gör ni, säger Emma? Hej? Sen? Och så Siri sen. Hej Siri sen. Hej! Nu ska man vända ner den här fluffiga blandningen i ricottakrämen. Så vänder vi den. Nu ska man smöra och bröda. Stod det mjöla? Nu blir jag fan osäker. Jo, smörj och mjöla. Vadå mjöla? Smörj och mjöla. Små någonting eller ugnsfasta glas. Vi har inte det, så vi får använda sån här muffinsform. Aldrig någonsin hört talas om att man mjölar någonting. Jag fick googla vad det är mjöla. Vad var mjöla? Det är bara att man gör samma sak som ströbröd, bara att man använder mjöl istället. Du, det är nog inte så mycket mjöl. Nej, men det är inte så jävla lätt och jag frågar ju. Så häller vi i smeten. Och så ska de in i ugnen 20-25 minuter. Nu så har jag tagit ut dem. Jag vet inte riktigt hur de ska se ut och så här, så jag tror de är klara. Det stod att de skulle svana lite innan man ska lägga på bären och äta dem. Så de får stå här en liten stund. Och sen så ska vi se om vi kan få ut dem och lägga upp dem fint. Och lägga till bär och sånt där. Vi har en sån här liten mix med blåbär och hallon. Det hände en olycka. Jag skulle se om jag kunde vända ut dem upp och ner. Och det kunde jag inte. För det blev bajs. Så typ. Så vi kan... Typ så. Nu ska vi försöka göra det här lite fint. Så lite... Lite blåbär. Hallon. Så misslyckat. Så utan bär först. Utan bär. Mm. Okej. Okay.
Alltså det var typ god smak, men konsistensen är hemsk. Det var inte god smak. Det smakade bara citron. Det var precis vad jag trodde. Det var skitäckligt. 0 av 5. Det var sämst då. Alltså jag tycker ändå den smakar fräscht, men konsistensen är verkligen hemsk. Alltså jag måste säga det, det var jättesvårt att hitta någon efterrätt som lät god. För jag googlade så här italienska efterrätter och så allting som jag hittar. Alltså det verkar verkligen jätteäckligt. Det känns inte som man gör goda efterrätter i Italien. Det känns inte som man gör något gott på. Nej. Nej. Så det känns inte riktigt som någon kan det. Det är ingenting så som faller mig i smaken i alla fall. Jag skulle säga 1 av 5. Ja, nej, en stark nolla. En stark nolla. Det smakar bara citron. Ja. Ungefär som hon äggröra i munnen. Hallonen kan få en 5. Hallonen var faktiskt jävligt god. Väldigt mycket smak. Ja. Det är en massa knutor. Aj, i nacken. Vi vill ju göra fler så här kvällar där vi testar mat inspirerat från olika länder. Så om ni har något tips och recept framförallt, så får ni gärna berätta dem. Det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal, så ses vi i nästa video. Hejdå!